you the niche you're talking. And when the fox is bleeding, it takes you back to where you started. Now when your heart's for jam, it's you the niche you're talking. And when the fox is bleeding, it takes you back to where you started. Sherlock består av fyra vita killar från Stockholm och Malmö. Redan 1995 gjorde de sig ett namn inom vissa kretsar efter att ha släppt singeln Time Breathing. Och de blev också inbjudna till att spela på Lollipopfestivalen samma år. Men det har dröjt ända tills nu innan de har lyckats tota ihop ett helt album. Ett album som har fått namnet Made to Measure. Ja, den här plattan är väl lite så här metaforiskt traumatisk, lite speciell sådär liksom. Man hamnar i en liten vibe där på vinterhalvåret där. Lite mörkt. Våren. Alltid stämde väl inte, vi hade lite problem hit och dit ekonomiskt sådär bara, du vet sådär. Känner bara, satt man här och så bara, ja. Man var allmänt sådär deppig liksom. Reflektera lite sådär. Det vi säger kan, typ, kan ju relateras av liksom de flesta svenska vanliga ungdomarna liksom, eller folk i allmänhet svenska. Platser som man liksom som man snackar om kanske i texter, det är bara, det är liksom, det är Stockholm, det är där vi bor liksom. Sherlocks musik har sina rötter i den amerikanska östkusthiphopen och rör sig lite i samma sfär som bland annat Mobb Deep. Men Sherlock har också tagit klivet upp och gjort en skiva som låter mer hiphop, mer internationellt än någon annan svensk hiphopplatta gjort tidigare. Beatsen är tyngre och atmosfären mörkare. På något sätt så är det så här nytt för svensk hip, liksom ett svenskt hiphopband och få ut sån här typ av hiphop. Det finns ju mycket som helst, liksom underground. Finns det hur mycket bra hiphop som helst, liksom. Jag säger inte att det inte har kommit någon bra hiphop förut, men det är en annorlunda typ av hiphop. På vilket sätt? Det är, vad ska man säga, det är roare, helt enkelt. Det är inte samma lättuppsnappad hiphop. Men ändå så, har, så är det liksom, det ligger ganska rätt i tiden, tror jag. För att folk är liksom, folk är ändå så här, ja fan, hörde någon som kanske inte alls är insatt i hiphop överhuvudtaget, hör prylarna och säger att fan, skitbra, ja, men du vet såhär. Så att jag tror inte att det behövs inte lätt uppsnappad hiphop för att folk ska kunna ta till sig den. Men det är såhär nytt för just, jag menar okej, det har funnits amerikanska band liksom, eller grupper som svenskarna har kunnat ta åt sig. Men inte svensk, liksom, inte från Sverige. Från början fanns ytterligare en medlem i gruppen, Oscar. Samma Oscar som var med och rappade och dansade på Stackarbos debutplatta. Men det är inte på grund av något bråk som han har slutat, utan han vill helt enkelt satsa på egna projekt. Dessutom återfinns han på ett spår på plattan. Una, dos, tres, cuatro, sexo, check it out from Bathville to Mecca, from Louis to Rebecca, like a virus, I get you, the S-W-E-D, rapper, I step into the ring like I was giving the name of George Scarface, guess what, I might get shot if I not rock the microphone right, and keep it tight, I will continue to rise as a tide on a stormy night or day, and peace out to pray to serve man, like when I'm here, I bring my walk. Om ett bokslut liksom på hiphopen det här året, vad har varit den största förändringen? Hiphopen har fått en så här R&B-stämpel någonstans liksom. Eller du vet, det som spelas på radio som är liksom utges för att vara hiphop. Här spelar vi hiphop. Öronvänlig utbredning just. Ta bara så här, ta det över, gör det. Jo, men du vet, den hiphop som spelas på radio, det är egentligen R&B liksom. Mm. Fast det är liksom, det sägs att ja, men här spelas det hiphop. Liksom. Det här, nu spelar det här är hiphop. Och så är det i stort sett R&B. Liksom. Yeah, yeah, yeah.
Ja, fast kanske sådana artister även lockar andra, ja, eller visst. Som får upp öronen för annat folk att det finns, du vet, att hiphop är, du vet, folk får den informationen vad hiphop är liksom, så det är väl det bra liksom, men det goda med det också att liksom de får fel uppfattning vad är vad egentligen liksom om hiphop, att de får den här kanske serverade R&B-viben liksom, liksom så plockar de upp det och tänker lite grann liksom att det här är hiphop någonstans kanske. That you was an example, show progress, so shit you shit your eyes on. Switches to stay strong, show bygones, your prophets. You vote to God in triumph, you shit it with the silence. You further lost styles, provides a touch of violence. The urban alliance, too much penetrates your body armor. Prove up in answers, pleasures to stick me up your fucking karma. Colliding with this drama, to stain the mark was urbanized for. Till I trend is your lack, best coated armor. Your expertise and God imparted this shit. Vad är hiphop-kulturen egentligen? Vad är roten i hiphop, i kulturen liksom? Den är helt viktig på något sätt. Det jag, för, vad jag, som jag anser, så är det kulturen är en slags livsstil, en sammanhållning. En gemenskap, om man säger då unity. Nej men, du vet. Och du vet, det är rap, det är DJing, det är breaking, graffiti som är, du vet, och just om man tänker nu så graffiti och breaking, det har blivit lite, det har kommit lite skymundan på något sätt, och det är synd. Jag menar, det vi känner hur många polare som helst som, du vet, knäcker både på golvet och på väggarna liksom, och det, du vet, det måste fram mer, det måste word, graffiti. Universal soldiers. För alla er som tycker att världen är lite fucked. Word. Vi ska göra så här. Är ni med oss? Yeah. You want your own shadows to shine. Now quote the crime. Now the universe is all here turning back time now. To resurrect the power. Now mission completed. Skulle det kännas jobbigt att åka till New York och vara fyra vita snubbar och uppträda? Om ni fick chansen på ett jam liksom, och det här är Mobb Deep och du vet, skulle du känna som stolt eller skulle man vara restriktiv? Hur skulle du kännas liksom? Skulle du tycka att det var jobbigt att vara vit? Nej, ja, alltså, det skulle ju vara det kan, eller, ja. Så kan man inte tänka heller liksom. Kommer man dit och får man liksom ta sitt pick och pack och komma dit som man är liksom. Jag kommer från Stockholm, Sverige, här står vi och rappar liksom. Det är våran grej vi gör liksom. Och det är en hiphop, vi lever här borta liksom. Så det måste ni respektera. Det tror jag att de gör också. Upp med händerna i luften! Upp med händerna i luften! Upp med händerna i luften! Upp med händerna i luften!